Välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska vi prata om Wonder.me eller WonderMe kanske det ska uttalas, som är en typ av socialt plattformsverktyg som kan användas till lite allt möjligt, men som bygger på att man rör sig som man gör i ett fysiskt rum. Så Wonder försöker då skapa en miljö som påminner oss väldigt mycket om att ses fysiskt. Så att det man har då är ett rum, och i det här rummet så är man som en liten avatar och så kan man då röra sig, och när man kommer nära någon så bildar man en liten bubbla som kallas för en cirkel. Och i den cirkeln då så slås kamerorna på och mikrofonerna, och så kan man prata med varandra. Ungefär som om vi gick fram till varandra i verkligheten. Så det lät ju hur spännande och kul som helst, eller hur? Så för någon vecka sedan så drog jag ihop lite vänner och bekanta för att testa det här verktyget med mig. Jag har inte filmat när vi var med i det här verktyget, därför att jag tänker att de har rätt till sitt privatliv. Men om ni var med och ni ser det här, kan inte ni skriva i kommentarerna hur ni upplevde det här och vad ni tyckte? Så Wonder.me, vad kan man då göra med det här? Ja, men det du har är liksom en box som ser ut ungefär samma storlek som din skärm. Där kan du antingen ha en blank bakgrund, eller så kan du ladda upp en egen bakgrund, vilket är vad jag gjorde. Du kan också ladda upp vilken bild som helst, och de har lite konstiga bakgrunder man kan använda. För att kommunicera med hela gruppen så har de någonting som kallas för broadcast. Så broadcast, alltså sänd, och det indikerar kanske vad det här är, för att det är en envägskommunikation som uppstår. Så när vi är i de här cirklarna eller bubblorna, då är vi ju jättesociala och det är väldigt härligt. Man kan vara upp till 15 personer i en bubbla, och sen så får man börja starta nya bubblor om man är fler. Men man kan vara upp till 150 personer, så det är ju ganska många personer. Och jag kan då gå över i broadcast mode. Och det som är coolt är att vi kan vara 6 personer som gör broadcast samtidigt. Så det betyder att vi kan ha som ett panelsamtal egentligen, där vi allihopa kommer upp i liksom en video, vy. Och det är väl lite snajdigt. Det som är lite jobbigt med det är att för att de ska kunna vara en del av min broadcast så måste jag ge dem mitt lösenord, alltså det riktiga lösenordet till hela rummet, till hela liksom klabbet. Så när jag ger dem det lösenordet, då kan de ändra bakgrund, de kan porta människor från att någonsin komma tillbaka in i rummet, de kan byta ut gästlösenordet i rummet, de kan göra nästan vad som helst. Så att efter mötet så måste jag ganska krångligt typ gå in i en annan webbläsare, begära ett nytt lösenord, återställa mitt lösenord. Så det är väl nackdelen om man vill kunna återanvända sitt rum, men inte att massa människor ska springa runt och ha ens uppgifter. Även om det är människor man litar på så tycker jag bara att det blir stökigt. Så det är väl nackdelen. Men det är kul att kunna ha ändå, så att det inte bara är en person som kan sända i taget. Men eftersom det blir så passivt så känns det som att man kan inte vara i det här broadcastläget särskilt länge innan man liksom tappar deltagarna. Det enda deltagarna kan göra medan du har en broadcast, det är att de kan chatta. De kan chatta i sin cirkel fortfarande, de har som en egen chatt för cirkeln. De kan chatta till en individ specifikt, och de kan chatta med hela gruppen. Så de kan ställa frågor och liksom, man kan vara interaktiv med dem via chatten, absolut. Men det känns för mig lite passivt. Och om målet är att prata med folk i chatten medan du visar grejer, så tycker jag du ska använda Teams eller Zoom eller någonting. För där är bildkvaliteten bättre på din kamera. Bildkvaliteten här är med, och den är anpassad efter att man ska vara en liten ruta när man liksom är och pratar i en bubbla. Inte att man ska broadcasta. Så jag tyckte, varje gång jag ser mig själv i den där kameran så får jag lite så här, Det går inte heller att använda sin virtuella kamera. Det finns ingen bakgrundsersättning eller greenscreen-funktion eller någonting. Och den kommer att beskära dig vare sig du vill det eller inte. Så det blir liksom ditt huvud. Du kan lätt sätta in ett lösenord, så att det är bara de som har lösenordet som kommer in. Men länken till rummet är evig. Så att ett rum är verkligen som ett riktigt fysiskt rum som har en riktig fysisk plats på internet i form av den här webbadressen.
Och det är så man kommer in i det och det är så man alltid kommer komma in i det. Så att det enda du kan göra då är att du kan byta ut det här gästlösenordet så att folk som har varit inne förut och har den här länken inte kommer in igen om de inte har fått det nya lösenordet. Och samma då om du har gett ut ditt broadcast-lösenord så behöver du återställa det, vilket är mycket krångligare än att byta gästlösenord, vilket är lätt. Den stora frågan är ju egentligen inte hur Wonder funkar, för det är ganska lätt att ta reda på. De har tutorials och filmer och grejer. Den stora frågan är ju egentligen, vad ska man använda Wonder till? Och hur får man det att bli bra? Så det enda det är rent tekniskt är det här tomma rummet, dit dina människor kan gå in och bli små gubbar som rör på sig och pratar med varandra och bildar de här cirklarna och så vidare. Det jag tror att man behöver göra för att få Wonder att bli bra, det är att försöka utnyttja den här möjligheten att ladda upp en custom bakgrund. Man kan också skapa areas som man kan skapa så här. Här ska vi prata om det här, gå hit om du vill prata om det. Här ska vi prata om det här, gå hit om du vill prata om det. Men jag föredrar alternativet att göra en bakgrund. Och jag gjorde som sagt, jag gick in i Adobe Illustrator och gjorde min egen bakgrund med hjälp av resurser från Freepik där jag har ett betalkonto. Det är antagligen överkurs. Men det gjorde att jag fick det här fantastiska rummet med liksom tydliga sociala ytor och lite mer den här känslan av att vi kanske var på ett snajdigt konferenshotell någonstans allihopa. Och att vi skulle ses och hänga. Och det var den känslan jag var ute efter och det var därför jag la ner den här tiden. Men om du vanligtvis lägger ner ganska mycket tid på att planera en konferens fysiskt och betala för lokaler och grejer, så kanske det kan vara värt att göra ett sånt här rum när man nu inte har några andra alternativ. Men jag ser några utbildningsrelaterade situationer där det här skulle kunna vara relevant. Och det är väl framförallt situationer där deltagarna ska göra mycket eget arbete och får liksom kanske välja lite fritt vad de vill fördjupa sig i inom olika ämnen. Så säg att jag har en utbildning i ledarskap. Då kanske jag har valt att göra den blandad, vilket jag borde ha gjort i alla fall. Så innan de kommer till Wonder så har de redan sett lite teoriavsnitt om olika saker kring ledarskap som jag tycker vi ska prata om. Sen så kommer de in i det här rummet, de får mingla lite, bekanta sig, förstå funktionerna. Och sen broadcastar jag en kortis. Och säger så här, hej allihopa och välkomna och en liten intro och vad ska vi göra nu? Och sen så har jag skapat då en bakgrund eller såna här areas så att de kan då få gå och fördjupa sig inom olika delar av ledarskapet beroende på vad de känner att de behöver mer av. Och i varje sånt här hörn har jag då placerat en till kursledare, eller om man ska säga en co-kursledare. Så jag kanske har 3-4 kursledare till, eller assistenter eller vad du kallar dem, som pratar och är experter på de här ämnena då, som de är liksom inbubblade i. Så dels kan man då komma och liksom prata med den. Och man kan inte vara hur många som helst som sagt, för man kan bara vara 15 i en bubbla. Så per 15 deltagare behöver du en expert. Men du kan ändå låta dem då flytta sig mellan de här experterna. De kan vara med där en stund, känna att det här var inte riktigt det jag ville prata om egentligen. Gå till en annan grupp och lyssna lite på vad som pågår där istället. Sen kan du då gå över i broadcast och så kan du ha med dig de här co-lärarna, för ni kan vara upp till 6 personer i en broadcast. Och så kan ni ha en snabb recap. Vad pratade ni om i er grupp? Vad pratade ni om i er grupp? Vad var det intressanta som dök upp där? Vad var svårt? Vad var? Och så kan vi byta lite tips och tricks och prata om det. Och sen kanske vi lite, och det får inte ta mer än typ 10 minuter, max 15. Och sen så släpper vi ut dem i nästa aktivitet. Och då kanske vi byter bakgrund för att vi har bytt ämne. Eller så har vi bytt namn på våra areas. Eller så har vi bara numrerat våra rum eller areas och så säger vi bara att nu betyder 1 det här och 2 det här och 3 det här. Och så går vi tillbaka och pratar med experterna igen, fast på ett nytt tema då, kopplat till när vi har rört oss i utbildningen. Så på det sättet, för en sån typ av utbildningsaktivitet, så ser jag väldigt mycket potential i Wonder. Jag tror också som sagt att det skulle kunna vara kul för teambuilding eller liksom mer skojrelaterade aktiviteter. En annan sak jag kan tänka mig att göra i Wonder som jag tror skulle vara kul är typ en mässa. Alltså typ en utställning, att man gör som en bakgrundsbild med massa bås eller någonting. Och du vet, lägger små företagsloggor där eller
vad det nu kan vara. Och så kan man liksom få gå runt och prata med varandra. Tänk liksom bokmässan i Wonder. Något liknande, lite så man fortfarande kan gå runt. Man kan prata med varandra, man kan prata med de som har de här båsen. Och sen med jämna mellanrum då så kan det komma en speaker och köra en kort keynote. Eller vad vi vill kalla det. De får inte vara så långa som de brukar vara. De får knappt vara ett TED-talk långa i min mening i det här fallet. För att annars kommer man börja kolla mejlen eller försvinna iväg någonstans. Det kan också bara vara ett trevligt sätt att liksom hänga med dina kollegor. Samarbeta, jobba ihop med grejer. Knäckfrågan här är väl, tycker jag att du ska skaffa Wonder eller inte? Och jag skulle säga, ja, gör det. Varför inte? Testa det. Testa det för en fest, testa det för en after work med dina kollegor, testa det för ett möte eller en workshop eller någonting när du vill att folk ska vara lite mera initiativtagande och inte bara liksom hamna dit du skickar dem utan behöva göra val och engagera sig åt något håll. Liksom fri. Baserat på egen vilja och inte på att jag sa att du skulle vara här nu. Ja men absolut, använd det. Eller om du som sagt vill ha en mer interaktiv typ av utbildningsaktivitet så se också att det skulle kunna vara kul. Wonder är gratis just nu och kommer att vara gratis fram till i höst, slutet av året någonstans. Sen säger de att det kommer bli en betalversion. Det kommer fortsätta finnas en gratisversion. Jag vet inte vad det betyder, om det kommer finnas funktioner som vi förlorar då eller om de som betalar kommer få fler funktioner än vad vi har. Ingen aning. Det jag vet är att vi kommer kunna fortsätta använda det i alla fall och vi kan använda det fram till dess. Så du har ingenting att förlora på att skaffa ett sånt här rum. Och om du vill att jag ska göra en video om hur jag gick tillväga för att göra min anpassade bakgrund så skriv det nere i kommentarerna så att jag vet att du vill veta det. Tack så hemskt mycket för att du tittade på den här videon. Du vet säkert redan hur glad jag skulle bli om du valde att prenumerera eller ge mig en sån där tumme. Så om du gör det, tack. Och vi ses snart igen. Hej då! Det här är inte mitt riktiga hår. Mitt riktiga hår är kvar under allt det här. Det här är bara fake. För att det är kul.